Lite kort om mig, Mattias Larsson heter jag. Jag jobbar på Atea sedan 2 år tillbaka som strategisk rådgivare. Och innan dess så jobbade jag på Skolverket. Så att jag har haft förmånen att både jobba på myndigheten och så jobba med ganska många kundprojekt där ute. Så att man får en bild utifrån hur ligger saker och ting till. Och så som en leverantör. Så att, och lite olika perspektiv som jag tänkte att vi ska samla i den här presentationen. Men jag tänkte vi börjar med en spaning om vi tittar på nästa sida. Hur ser det ut just nu hos väldigt många? Och som Åsa nämnde för en stund sedan, det är jättemånga pågående DNP-projekt runt om i landet, både hos kommunen och friskolorna. Man har kommit lite olika långt, man har haft olika startsträckor, olika förutsättningar som Åsa nämnde, men alla upplever nog att det är väldigt tajta tidsramar av olika skäl. Dels att utbildningarna kommer här nu efter årsskiftet. Man har årskurs 6 och de valfria bedömningsstöden som kommer i slutet på april och sedan är gymnasiet igång i höst eller kanske början på 2025, lite beroende på hur planeringen ser ut. Men det upplevs ändå som tajt, för det är mycket beslut som ska fattas. Det är många alternativ som ska utvärderas. Man behöver pengar, man behöver organisation och man behöver ett sätt att genomföra det här. Så att det är mycket som ska göras på en kort tid och de som inte har kommit igång än, de upplever ytterligare att det här är jättetajt och det är många mindre huvudmän som det oftast rör sig om. De lite större tycker jag, men jag har sett att har kommit igång på ett bra sätt. En annan spaning som Åsa också var inne på, det är ett väldigt teknikfokus givetvis, alltså det här att få de här grejerna på plats, inloggningen, mer legitimation framför allt. Hur ska vi göra med EPPM? Hur får vi till provisionering och egentligen hela flödet? Hur får vi ut data ur systemen? Hur översätter vi dem till det som Skolverket vill ha och hur skickar vi över det? Digitala enheterna har ju jobbats med väldigt länge, men det här med nedlåsning och andra saker är också man tittar på. Så att jag brukar beskriva det som att man är i en liten uppförsbacke och så finns det ett krön och så har man lite svårt att se vad döljer sig för aktiviteter bakom det här krönet, det här teknikkrönet som väldigt många befinner sig i. Och hur mycket jobb är det och hur tar man sig an det? Så att presentationen som jag har, den tänker ta sig an den utmaningen. Och så tittar vi lite grann, vad finns det på andra sidan? Vad är nästa utmaning som man står inför när man har fått tekniken på plats? Om vi börjar med själva förutsättningarna. Skolverket saknar ju nationella register över elever och skolpersonal. Så ser det ju ut i Sverige. Utan den informationen sitter man med hos huvudmannen. Och det gör det att vi behöver ju föra över den informationen till Skolverket så att man vet vem som ska logga in och att den personen är elev eller lärare och att den går på den här skolan och den här klassen. Så att det är en stor utmaning som alla har. Hur ska det här gå till? Och för att det här ska bli bra så måste vi kvalitetssäkra informationen och föra över eller provisionera det till Skolverket vid varje provtillfälle. Och även om det sker krypterad autentisering och att saker och ting är ordnat så behöver man ju ha koll på sin information. Till att börja med att validera den, att den fyller egentligen den informationsmodell som vi ska skicka över. Det blir en inkommen handling hos Skolverket, det behöver man känna till och vad det innebär. Vi behöver välja vilken metod för provisionering som funkar för oss. Vi kanske väljer en manuell variant om vi är små eller en automatisk om vi är lite större. Och där finns det också olika valmöjligheter som man behöver känna till skillnaden på vad det innebär. Man kan provisionera flera gånger och det är jättebra. Skolverket håller på med en juridisk utredning av hela provisioneringsflödet. Det har släppts vissa delar ganska nyligen på delar av den. Men vad jag förstår så pågår det också ett fortsatt arbete i det rent juridiska. Så nu kommer vi till själva dagens uppgift och det är att titta på själva informationen. Och det vi vet är ju att de personuppgifter som ska föras över till Skolverket, det är personuppgifter om både skolpersonal men även personuppgifter om barn. Och personuppgifter om barn, de är särskilt skyddsvärda. Så att där behöver man ju göra ett ganska ordentligt jobb så att man inte utsätter dem för risker i onödan. Och vi vet ju att de uppgifterna bearbetas ju redan idag, till exempel i de skolregistersystem som ni sitter på. Vi vet ju också att personuppgifter de kan vara skyddade i folkbokföringen eller på annat sätt. Tyvärr är det så att
personer är ju utsatta för hot i sin vardag och när de är på jobbet som skolpersonal så behöver vi erbjuda dem en trygg arbetsplats. Så att de personerna behöver ju skyddas, men det skyddas på lite olika sätt har jag upptäckt. En del gör det genom att pseudonymisera personuppgifterna i sina skollistor, men en del lagar dem helt i klartext. Och det har ju kommit en skrivning från Skolverket nu ganska nyligen och det gäller just att det här personuppgifter som är skyddade ska man då inte skicka till Skolverket, utan de behöver man hantera innan de skickas över. En annan sak är ju att bäst kännedom om elever och personal finns ju ute i skolorna. Är man en liten kommun så har man nog bra koll, eller om man är en liten huvudman, en liten friskola som man tror på det centralt, men blir man lite större så ökar den kännedomen ut till skolorna och att man har inte samma kontroll på enskilda elever på central nivå. Däremot är det från central nivå som man sen ska skicka över personuppgifterna till Skolverket. Så här behövs det ett samarbete genom hela den kedjan. Så hur tar man sig an det här då? Vad är det man behöver göra? Det är ju många tekniker som är igång med de här projekten. Vissa har ju lyckats få till projekten så pass bra att man har en väldigt bred projektgrupp kompetensmässigt från lite olika delar. Men det som jag har märkt är att en del är väldigt duktiga på att involvera informationssäkerhetsansvarig och dataskyddsombud i den här processen, medan andra tänker att det gör vi sen. Och det är ju framför allt de som tänker på det här gör vi sen, eller de som funderar på hur riggar vi spelplanen för de saker vi behöver jobba med inom informationssäkerhet. Som jag tänkte ge lite tips på vägen här, hur man skulle kunna lägga upp arbetet så att ni kommer igång även med den här arbetsuppgiften hos er. Så om vi börjar och kika på nästa sida så ser vi att det som sätts upp just nu är av lite olika karaktär. Om vi börjar från vänster så finns det ju saker och ting i skolans tekniska utrustning med om ni kör PC, iPad, Chromebook eller Mac eller vad ni gör för någonting där man managerar de datorerna och de behöver låsas ner. Man behöver tillbehör och ett reservförråd. Det är en typ av utmaning som är väldigt utrustningsnära. Om vi tittar på nästa steg så har vi tittat på hur ser det ut i våran miljö med våra grundförutsättningar. Vad använder vi för teknik när det gäller inloggning? Vad har vi för e-legitimationslösning? Vad har vi för skolregister? Hur synkar vi information mellan skolregistret och användarkatalog? Där pågår det en hel del arbete nu rent tekniskt. Det är det här som jag tror är ganska mycket huvudfokus att kolla igenom sin egen miljö. Och nästa steg, hur kompletterar vi den miljön med de tjänster vi behöver så att inloggningen verkligen fungerar och att provisioneringen och de tjänster man behöver finns på plats. Så att där någonstans tror jag att det finns väldigt mycket jobb som pågår just nu. Alltså vilka komponenter har vi? Hur hänger de ihop? Vad är det för någonting som vi saknar tjänstemässigt? Och hur beställer vi det på ett sätt som passar vår miljö? Och oftast vill man ju komplettera så billigt och effektivt som möjligt i det här. Sen kommer vi till delen till höger. Där har vi nationell federativ infrastruktur. Skolfederationen har vi för inloggning och så har vi provplattformen. Och om vi tittar på då det som vi har internt hos huvudmännen och jämför med det som kommer att föras över till högra sidan så har vi inloggning av elever som har en viss typ av lösning och viss typ av hantering. Vi har inloggning av skolpersonal där vi tillför e-legitimation. Om vi tittar där nere så har vi då provisioneringen som behöver komma på plats och där det finns lite olika alternativ. Man kan skicka en fil, det är en variant. Vi kan använda automatisk provisionering som finns i två varianter där pull-varianten innebär att man säger till Skolverket vi har ny data och så hämtar de data ifrån er. Så att ni behöver öppna upp den möjligheten hos er och så behöver ni skicka över informationen till Skolverket. Och så finns push-varianten som är lite enklare där det i princip innebär att man skickar över data till Skolverket. Lite förenklat, det sker en del kommunikation fram och tillbaka där. Så som ni märker, det är lite nya komponenter som kommer på plats. Det är nya informationsflöden som kommer på gång. Det finns många olika alternativ och valmöjligheter. Så att min rekommendation, om vi hoppar över till nästa sida,
Det är att ni tillsammans med tekniska projekt sätter er ner och försöker rita upp hur ser den här miljön ut hos oss? Vilka alternativ har vi valt och vilka komponenter är nya och vilka överföringar av personuppgifter är det som vi har fått på plats? Och det här är ju ett exempel på hur man ska kunna sätta upp en sån bild med huvudkomponenterna som man har på plats, där man har ritat ut pilar, där information flödar och där man har konnektorer eller API-er eller på annat sätt där man öppnar upp för att kunna antingen skicka eller ta emot information från andra komponenter. Och på samma sätt att man ritar upp också hur den här informationen flödar gentemot Skolverkets provplattform eller andra tjänster som man har uppsatta. Och som ni ser, det är ganska många delar som oftast det här innebär. Är man en liten huvudman, då kanske den nedre delen gäller just provisioneringen lite förenklat. Man skickar en fil. Men för de allra flesta så är det ungefär så här som det ser ut, med lite olika innehåll, olika märken på de tjänster och leverantörer som man har valt i det här. Om man har valt att till exempel generera EPPN med lite olika tekniker eller kanske någon komponent. Så ett förslag är att ni ritar upp det här, för då kan ni börja föra en diskussion runt omkring den information som vi behandlar. Så att om vi kikar på nästa bild. Om vi klickar en till. Tror jag att det blev sådär. Så det man kan göra då är att rita upp en heatmap. Alltså vilken typ av personuppgiftsbehandling är det som vi nu kommer att behöva analysera, kartlägga och ta ställning till. Och sedan göra en riskbedömning och koppla till vår klassificering och informationshantering. Ni ser att de är röda eller gula, de här plupparna. Och vi börjar med A. Så vi börjar i slutet, tänker jag. Vi börjar i själva provplattformen. Och den är röd för att där lagrar ni ju personuppgifter i klartext. Och det är om barn och det är om skolpersonal. Där finns det ganska mycket information som ska över dit, som kommer ifrån er organisation. Så ni behöver kika på vilken information är det vi ska skicka dit. Informationen härstammar ju från ert skolregistersystem, den som heter B i den här bilden. Där ni har all information om alla årskurser, alla klasser, alla elever och alla lärare. Och sedan kommer ni då att ta ett ursnitt, ett urval av de här i er provisionering och skicka över det till Skolverket när det är dags att genomföra ett provtillfälle. Och ni kanske skickar över det flera gånger. Det är väl troligtvis så som det kommer att se ut. Dels för att det är praktiskt, information förändras och dels för att man kanske upptäcker fel på vägen. Att saker och ting i ens information i grundsystemen inte var riktigt som man trodde. Det saknas några personnummer kanske på några ställen. Man kanske har gjort antaganden om hur elevgrupper är organiserade med elever och lärare och så vidare. Så att det är lite trial and error i C här som behöver komma över. Och som jag nämnde tidigare också, Skolverket vill ju inte ta emot skyddade personuppgifter. Vilket är förståeligt. Det är ju ni som har koll på de sakerna. Så att redan från början så behöver ni fundera över vilken policy och vilken regelverk och vilken teknik använder vi för att skydda personuppgifter som kan vara skyddade i vår folkbokföring. Och så hanterar ni antingen i era skolregister eller under själva provisioneringstillfället. Som ni ser här, redan här är det lite jobb som man behöver sätta sig ner och göra tillsammans. Rita upp de komponenter och flöden som man har. Börja kika på lite mer exakt hur kommer information att flöda i våra system tills de når Skolverket. Vad är det för någonting vi behöver ta särskilt hänsyn till runt skyddade personuppgifter i det här? Det är också någonting som ni behöver se över så att flöde från B till C till A är på plats och är skyddat på ett sätt så att man kan känna sig trygg om man jobbar hos er eller är elev hos er. Sedan finns det andra delar också. Om vi tittar på bubblan som heter E här, som är eran användarkatalog, så innehåller den inte lika mycket information vanligtvis som finns i skolregistret, utan här finns det då information som används bara för inloggning. Ett användarkonto, ett förnamn och efternamn kanske och så vidare. Men det är också personuppgifter som finns där. Och oftast så har man en synk som jag kallar för D i den här bilden, där man ser till att uppgifterna i skolregistret och i användarkatalogen är synkade. Så att där har man även en komponent som ingår som man behöver kika på lite extra. Hur är den uppsatt? Hur är den skyddad? Vilken information är det som egentligen synkas mellan E till D till B eller B till D till E?
det kan gå åt båda hållen. Så det är också ett område som man behöver kika på lite närmare. Hur är det uppsatt och hur fungerar det? Vilka komponenter har vi? Vilken information skickar vi? Hur går det till? Förhoppningsvis så har man ju redan gjort en början till en sådan analys i alla fall och kommit en bra bit på vägen när man skaffade sig sitt skolregistersystem en gång i tiden och upphandlade det. För där finns ju väldigt mycket personuppgiftsbehandling, så att det kan vara läge att damma av de utredningar och de analyser man gjorde inför den upphandlingen eller de upphandlingarna om det är flera komponenter involverade i det här. Tittar vi sen på sista delen som handlar om själva inloggningen, så är ju designen redan från början byggd för att vara uppgiftsminimerande. Det är bara ett attribut som skickas från F till A och det är EPPN:et. Och det finns ju en tanke bakom det att EPPN när man skapar det ska ju vara så fritt från personuppgifter i klartext som man bara kan. Av olika anledningar. Det ena är att de har en tendens att upprepa sig när elever börjar och slutar. Men framförallt så finns det ingen anledning egentligen att bygga sitt EPPN på personuppgifter i klartext. Så därför ska man inte heller göra det. Utan istället ska man bygga det på ett genererat ID som ska vara väldigt svårt eller i princip omöjligt att kunna lista ut personen bakom. Då får man ett bra flöde med minimalt med information om personen som går vid inloggning av elever och skolpersonal. Sista delen här är ju själva e-legitimationen och det finns ju lite olika varianter som jag vet att man tittar på. En del säger att vi kanske redan från början ska använda en e-tjänstelegitimation av olika slag som finns tillgängliga på marken. Det kan vara SITS-kort eller SITS-CID eller Freja organisations-ID som man tittar på. Och av rent praktiska skäl, men också för att använder man de lösningarna så finns det större möjligheter till digital inkludering som handlar om att man inte kanske slipper använda personnumret i tjänsten. Sedan finns givetvis BankID och Freja, men det här är också ett ställningstagande man behöver göra utifrån ett informationssäkerhetsperspektiv. Alltså vilka uppgifter kommer ni att kräva av de anställda att de använder i sin anställning? Så att det finns olika delar här, olika flöden, komponenter och så vidare som ni kommer att komma i kontakt med och som ni behöver föra en diskussion internt i era projekt om vilka komponenter är nya som vi inte har analyserat än. Hur jackar de in i våra befintliga miljö? Hur ser flödena ut? Har vi uppgiftsminimerat och har vi fört in det skydd som vi behöver? Så att det är flera olika ställen. Men börja med att rita upp bilden, det är väl en rekommendation. Så att vi ska sammanfatta lite grann då det som jag pratat om på nästa bild. Hålla lite grann, börja med metodstödet som ni har hos er att titta på de här sakerna. Och vad har ni för förutsättningar och för hjälp och stöd internt i er organisation att jobba med informationssäkerhet. Och från två håll, både från projektets utvecklande perspektiv men även från kanske dataskyddsombudens mer granskande perspektiv. Vilka tidigare analyser har ni gjort? Passa på att plocka fram då nu när ni upphandlar ett skolregistersystem till exempel. Plocka fram det och kolla vad ni gjorde då. Har ni policy och regelverk som ni behöver ta ställning till? Och de är ju oftast centrala där uppifrån. Så är det läge att titta dem nu. Sedan kan ni gå in i själva bearbetningen och titta på vilken information är som kommer att bearbetas i vilket system och i vilka flöden. Är de klassificerade och innebär det att det är viss bearbetning som behöver utföras på ett särskilt sätt? Kan vara ett nästa steg. För sen kan ni gå in i det som är själva kärnan, det här med risk- och konsekvensanalyserna i det här. Som ni ser, det är en del data som ska skickas till Skolverket med väldigt mycket bearbetning. Håller ni på att bygga upp själva också i er egen infrastruktur? Skyddade personuppgifter i registren, är de pseudonymiserade? Är de i klartext om de är pseudonymiserade? Går de att skicka till Skolverket? Kommer Skolverket att granska varje enskild individ? Det kanske Skolverket kommer att svara själva på. Och hur använder vi delade digitala enheter när vi loggar in? Det kan ju vara så att man delar på mobiltelefoner till exempel. Hur gör vi när vi loggar in med vår e-legitimation idag? Det är kanske något som är läge att titta på just nu.
Så jag tänkte släppa det vidare därifrån. Jag har en bild på hur man skulle kunna rita upp själva informationen som provisioneras som en informationsmodell. Jag upplever själv att det är svårt att ta till sig PDF-filen och Excel-filen som finns på Skolverkets sida. Så att jag har gjort en ansats att rita upp den här. Men den här börjar bli lite outdated. Ni ser, det saknar EPPN och lite sådana där saker. Men jag tror också för er skull, försöka att översätta det, den information som ska över i en informationsmodell. Så kommer det vara lättare att kunna navigera och se vad finns och i vilken form.